Gick det till år 1904 när idrottsföreningen Kamraterna bildades. Ett år senare spelar IFK sin första tävlingsmatch någonsin. Matchen, som är ett kval in till svenska mästerskapet, spelas mot de flerfaldiga mästarna Örgryte. Och trots förlust så är IFK det imponerande nya laget de flesta pratar om dagen efter. Pengar var tidigt ett stort problem för klubben, men efter en stor fest arrangerad i exercishuset så räddades föreningens existens för åtminstone ett år framåt. 1907 så ansluter sig fyra kommande legendarer till klubben vid namn Erik Börjesson, John Olsson, Lindorf Andersson och Konrad Törnqvist. Samma år sker ett mirakel. IFK besegrar de regerande mästarna Örgryte för första gången i en vänskapsmatch. 1908 så blir IFK svenska mästare för första gången och besegrar IFK Uppsala med 4-3 i finalen. På denna tid så hade man utslagsturneringar för att kora en svensk mästare, till skillnad från det seriesystem vi har idag där laget med flest poäng vinner guld. Två år senare så bildades en ny serie vid namn Svenska serien med 8 deltagare i lag. Trots tredjeplats i svenska serien så tar IFK hem SM-guld i finalen mot Djurgården. En historisk match på två vis. Finalen blir den första matchen där laget ställde upp med den klassiska blåvitrandiga klädseln. 1913 så blev ekonomin betydligt bättre för kamraterna och de vinner svenska serien för första gången. Något det kommer att göra totalt 5 gånger framöver. Mer än något annat lag. Samma år fick IFK Göteborg på grund av sina många meriter representera Sverige i en landskamp mot Norge. Något som inget annat svenskt lag har fått göra. Vi spolar fram tiden till 1924. Svenska serien läggs ner och en ny serie bildas vid namn Allsvenskan, som länge kom att domineras av Göteborgslagen IFK, Gais och Örgryte. Från och med 1930 så får segraren i Allsvenska serien officiell status som svenska mästare utan ett slutspel spelas. 1934 tar IFK äntligen allsvensk guld efter 8 silver och bronsmedaljer. Trots andra världskriget så beslutas det regeringen att fortsätta fotbollsspel i serierna. 1941 så sker en speciell övergång. Gunnar Gren köps in från Gårda och IFK vinner återigen allsvenskan samma år. 1946 blev en mycket uppmärksammad säsong för Gunnar Gren. Han vinner allsvenska skytteligan, får spela mot England i Europalaget på Wembley tillsammans med Gunnar Nordahl och blir utnämnd till Sveriges bästa fotbollsspelare genom att vinna den första guldbollen. 1954 så debuterar IFK-legendaren Bertil Johansson, mer känd som Bebben. 1958 byggs Nya Ullevi för VM i fotboll. Samma år flyttar Blåvitt in på arenan där de kommer att spela sina hemmamatcher i 50 år framåt. 1970 så påbörjas en mörk period för IFK. De åker ner i division 2 efter förlust mot Örebro. Planen stormas de sista minuterna av blåvita supportrar i ett desperat försök att få matchen omspelad. Mål och hörnflaggor saboteras och ett stort bråk mellan fans och polisen bryter ut. Efter flera års kämpande för att återvinna lagets supporterrykte och för att komma tillbaka till allsvenskan så sker just det år 1976 när laget vinner division 2 och blir uppflyttade. Andra säsongen efter uppflyttningen får Blåvitt en rejäl uppgradering med spelare som Dan Corneliusson, mig själv, Ruben Svensson. Man börjar spela med mer fokus på lagets samarbete istället för att förlita sig på enskilda stjärnor. Ett år senare tar Sven-Göran Eriksson över rollen som lagets tränare. Glenn Strömberg debuterar även för A-laget. Man börjar använda sig av 4-4-2-formation som till en början får väldigt kritik från medierna. Det dröjer dock inte länge förrän de ändrar sin uppfattning då IFK tar hem sin första titel i Svenska Cupen med en 6-1-vinst över Åtvidaberg i finalen. Trots bråk på årsmötet, styrelsens avgång och en ny ekonomisk kris blir 1982 IFK Göteborgs bästa år någonsin. Man tvingas låna pengar för att ha råd med vissa resor, exempelvis Valencia där kvartsfinalen i UEFA-cupen spelas. IFK vinner inte bara i kvartsfinalen utan hela alltet. Man går detta år hem med alla tänkbara vinster.
SM-guld, serievinst, guld i Svenska Cupen samt UEFA Cup-guld. Individuella prestationer som att Dan Corneliusson vinner skytteligan och Tobias Lindsson vinner guldbollen får hellre inte glömmas bort. Som om inte ett UEFA Cup-guld var tillräckligt spektakulärt så gör IFK ännu en gång det ofattbara 5 år senare när de vinner UEFA Cupen för en andra gång. Trots en tredje plats i Allsvenskan tar man även hem SM-guld efter 2 dramatiska finaler i slutspelet mot Malmö FF. 90-talet blir magiskt för IFK. Man börjar med åren 90-91, tar hem 2 SM-guld och 1 cupguld. Tyvärr blir det inga medaljer 92, men 93 är man igång igen och tar SM-guld. Året efter firas 90-årsjubileum också, samt ännu ett SM-guld. Inte nog med det så vinner man Champions League-gruppen och slår ut storlag som Manchester United, Barcelona och Galatasaray. Detta följs upp av återigen att vinna Allsvenskan år 95 och 96. Man har nu chansen att gå in i historien som det första laget att vinna 5 mästerskap i rad. Tyvärr blir det bara silver. Efter skyhöga förväntningar på grund av tidigare prestationer så blir det kommande åren en katastrof i jämförelse. Detta fram till 2004 då man åtminstone tar hem en tredje plats i Allsvenskan. År 2007 är allsvensk guld äntligen tillbaka i de blåvita händerna. 2 år senare så invigs den nya arenan och laget får en ny inmarschlåt. Snart skiner Poseidon, skriven och framförd av Joel Alme. IFK Göteborg har sedan den grundades 1904 spelat 83 säsonger i Allsvenskan, vunnit SM-guld 18 gånger, Svenska Cupen 7 gånger, UEFA-cupen 2 gånger och spelat i Champions League 4 gånger.